sitta här nu, vad mysigt vi ska ha tillsammans. Nu kör vi en mukbang här, det var inte tanken egentligen från början att det skulle bli en mukbang det här. Men jag såg och gjorde käk innan här. Tänkte jag, men varför ska jag inte bara äta det samtidigt som jag gör den här storytimen då som var tänkt från början. Det blir det fortfarande också. Men med en twist då med mukbang. Och det vi har framför oss här nu, jag har faktiskt precis smakat bara för att jag håller på att filma en video samtidigt som den här. Där jag har blivit vegetarian nämligen och jag håller på att filma en video med det. Så att det får ni se senare på kanalen om ett par dagar. Men det jag ska käka här nu i alla fall, som jag även filmade ett klipp på innan jag började hugga in då här, är schnitzel, potatiskroketter, chilibea och fetaost. Vilket är kanske väldigt random till det här. Lite såhär va, men jag tycker om fetaost bara. Och Red Bull, alltså det är ju fredag. Så då får man kicka den och då tar man den största jävla Red Bullen man kan hitta. Alltså det är fantastiskt det här med att bara dricka och äta skit fredagar och lördagar, för att det blir en hel upplevelse varje gång, alltså. Herregud vilken dryck alltså. Jag har till och med köpt Nutella som jag ska trycka i mig här nu under helgen. Okej, men då kör vi helt enkelt. Jag tror faktiskt aldrig jag har gjort en storytime tidigare på kanalen. Så man är ju orutinerad då, men det jag ska berätta om idag också, det är någonting som jag, som ni hade kunnat veta vid det här laget, för att jag filmade den här dagen, jag vloggade till min second channel. Det var på min födelsedag, så att för er som har sett den videon, ni såg ju då att på min födelsedag så var ju vi på, jag var på spa, Nick och Björn med på spa. Och själva spa-upplevelsen filmade vi inte så jättemycket för att man får inte filma det som samma del som ett badhus. Så att det, själva filmningen med det hoppade vi ju, jag hoppade bara över det så filmade jag sen när jag kom hem. Men sanningen där, alltså jag berättar inte för att jag skämde så mycket den dagen, men sanningen där liksom, det som inte ni såg och det jag inte sa någonting om var att vi kom till spa och så skulle vi få varsin ansiktsbehandling, så jag började med ansiktsbehandlingen som tog en timme. Under den tiden så var han i spa och sen när jag var färdig så bytte vi då liksom, så förstår jag menar. Så att när jag satt och väntade på att han skulle komma då där i spa, så satt jag i den här Bohotia Tower som heter det här höga huset och så är det en pool utifrån huset som man ser rakt ner när man sitter i, sjukt alltså. Då kommer Nikolaj ut då. Nikolaj, folk frågar varför jag säger Nikolaj helt plötsligt istället för Nico. Jag vet inte varför, helt ärligt. Jag tycker bara det är mer personligt. Nikolaj kommer ut och ser jätteallvarlig ut. Av någon anledning så tänker jag först här, vad har jag gjort nu typ? Och så kallar han liksom kallar sig till mig, så kommer han närmare honom då. Och så kommer jag, bara, vad är det? Och så säger han att han har fått ett meddelande på Facebook. Om... Det stod någonting i stil med typ, har ni en hund? För att det har klättrat in en hund genom vårt fönster här nu alldeles nyss. Och Nico tänkte liksom såhär, men skämtar med mig? Hur var då klättrat in genom fönstret? Vi bor på 50 våningen. Och ringde upp då i ett samtal där på Messenger. Och det visade sig då att det här är egentligen, alltså det kommer gå jättesamt att berätta det här egentligen. Men det här är ändå, Anton, alltså det hade kunnat gå riktigt illa ju. Och det här var en dag där det var väldigt varmt. Och och jag gör ju såklart inte det längre, men då när det var så där varmt, så alltid när jag lämnade lägenheten eller också när jag var hemma, så öppnade jag alla fönster jättemycket så att det skulle så här blåsa igenom. De här fönsterna kan man öppna helt så liksom, jag vet inte om ni ser där bak, det är stora. Man kan liksom öppna så här, då är det en spärr som man då kan trycka upp här. Så där ja, och då kan man öppna den hur mycket som helst och då blir det så här då. Kommer man rakt ut på taket. Och då kan man liksom gå ut på taket där. Och där ute har vi legat på ett par gånger och solat, jag och Nico. Men Anton har aldrig visat... Alltså han tycker det är ovanligt att ens närma sig och gå ut dit. Men jag skyddar inte det här. Alltså jag verkligen inte. Det är därför jag inte har sagt det tidigare. För jag har skämts. Men samtidigt får man också komma över det. Och liksom, då är inte meningen att jag... När jag lämnade för att åka till spa så tänkte jag, jag öppnar här nu så att Anton kan få luft. Och nu känner jag att jag gör någonting gott här, någonting bra. Jag gör han en tjänst. Så hade vi gått och så hade han hoppat upp i sängen. Gått över sängen, ut genom fönstret och ut. Där känner du till, va? Du, det här går jag bara med på nu för att du gör. Nej, här går gränsen Anton, du vet mycket väl.
Se inte så där självsäker ut, Anton. Här har han gått. Jag vet som sagt inte åt vilket håll, men... Wow. Så, Anton. Nu går du in på en gång. Så, här stänger vi, Anton. Och så ska det vara för evigt. Eller man kan göra så då. Så, försöker inte du komma någonstans, lille busunge. Och gott, jag vet inte om det är åt det hållet eller om han har gått åt det hållet. Men om han bara hade gått... Alltså tänk om han hade, om inte jag minns helt fel, ser det som en kant så här ut. Innan man liksom, innan det är slut på tak, eller slut på huset, att man går av. Tänk om han bara hade satt en tass ut så här typ för att gå över där och inte visste att det liksom... Det finns ingenting som tar emot det där. Då hade han ju ramlat mot sin död, Anton. Jag fick sån ångest och hjärtinfarkt när jag hörde och liksom fick reda på att det här är sant. Han har gått runt här ute tills någon har sett honom och släppt in honom på samma sätt som han har kommit ut då, fast in i deras lägenhet. Herregud, Anton, är det galen? Så vi skyndade oss upp från poolen och skyndade oss och bara gjorde oss i ordning och så här. Det som är bäst här faktiskt är att... Alltså vi fick ju inte alls så mycket tid utav spa som vi, eller som Nico har betalat för då. Men. Vi berättade som det var för dem på Gotia och de sa att, men herregud, alltså det händer inte varje dag, det är ingenting man, de hör ju att det ljuger man inte om. Så de sa att ni kan komma när ni vill annars någon annan dag. Och få upplevelsen som ni har betalat för, så det är vi väldigt tacksamma för, det får vi faktiskt ta och boka in. Vi kommer ut, vi tar en voice snabbt och bara åker hem. Kommer upp och då sitter de, det är ett ungt par, och sitter här utanför våran dörr. Jag vet faktiskt inte vart de bor, om det är ditåt eller ditåt, eller hur de fått reda på att det är våran hund. Och hur de har fått reda på vart han bor. Men när vi kom hit så satt de utanför vår lägenhet med honom och de hade ändå suttit där ett tag liksom. Så fantastiska människor som för det första bara släpper in honom, eller något. Det hade varit konstigt om de inte gjorde det, men att de sen liksom letar upp och verkligen tar ansvar och är med honom tills vi kommer. Alltså, Anton var aslycklig när vi kom, eller så här. Inte för att vi kom direkt, eller han var bara glad. Typ som att liksom, men vadå, jag har bara varit borta hos grannarna, så ni ska inte ställa till mig en sån jävla scen. Bara för att jag vill ha ett liv utöver det som jag har hemma med er. Eller typ som att han protesterar över att han inte fick vara med mig på spat, eller på min födelsedag. Anton alltså. Jag vet inte om det här är intressant ens, men när jag har berättat det för andra så har ju de i alla fall varit såhär, nej men gud, det är som att det är ingenting man hör direkt varje dag. Och ni förstår vad jag menar med det här med att jag skämdes och att jag inte ville säga någonting för att jag kände att det var mitt fel. Tänk om han hade dött, om han hade gått ut och ramlat ner och dött på min födelsedag. Eller hur, överhuvudtaget, det är ju helt, alltså. Hur skulle jag kunna leva med för det? Och jag fattar inte, för att som jag sa, Anton har alltid visat att han tycker det är obehagligt att ens närma sig och gå ut dit när vi har legat ut och solat de få tag gångerna vi har gjort det. Oj. Och jag vill veta vad han tänkte när han gick ut där. Alltså att han, om det är att han är sådär jätte, alltså jag vet att han älskar sällskap och sånt, men jag har väl aldrig upplevt tidigare direkt att han, alltså han inte klarar av att vara ensam. Han är typ aldrig ensam, alltså det finns nog ingen hund som har det bättre än han har. När det kommer till sånt med sällskap, för jag jobbar ju hemma. Och jag tar med honom överallt och sånt där, det var bara så. Jag vet inte vad han tänkte, om han bara typ, vad fan vad sitter om inte hemma, och shit det är öppet, jag ser en utväg, jag går ut här. Herregud alltså. Tänk om det finns ju massa, det är mitt inne i Göteborg det här, det finns ju massa hus runt om. Och de har sett, alltså så sköna också de här som, de som räddade livet på honom, som de sa bara. Ja alltså man brukar ju se duvor och sådana fåglar och sånt där ute, men aldrig några hundar. Nej, det får man inte hoppas. Är det sur nu Anton, eller för att jag berättar vad det gör för ett busigheter? Titta, ni ser där, hans ena öga där, det ögat ja. Är lite, jag vet inte vad det är, men han verkar vara lite besvärad. Jag vet inte om han har fått någonting där i eller så, men går det inte över snarast så får jag fixa några ögondroppar eller någonting, eller tar det till veterinären eller hur? Ja, det lilla busiga. Så det var helt enkelt det för den storytimen. Wow, det är helt fantastiskt va? Jag har aldrig hört någonting liknande, det tror jag inte heller att ni har faktiskt. Det var väldigt snabbt så berättade inte vad jag så, men själva det som hände var ju, det är lite sjukt. Lite sjukt. Tacka gud för att det inte hände någonting. Tacka gud för att de hjälpte honom och liksom... Rädda livet på dig. Ja. Så det var helt enkelt det då för den här mukbangen. Det var spännande att höra det va? Helt otroligt. Kommentera hur jag crazy det är nere i kommentarerna. Tryck på like om ni... om ni tyckte att det var crazy helt enkelt. Så ses vi tänkt i nästa video.